Ronny, hur minns du Josefin? Ja, jag har ju, man ska vara lite personlig, så har minnen från när hon slog in för den stora breda publiken även filmmässigt då, med Adam och Eva här med Björn Kjellman. Då träffade jag ju henne, intervjuade henne och Björn, och då, utan att bli för mycket, men jag kommer ihåg att hon var lite skakig då, för hon hade lite jobbigt privat med en man som hotade henne och så. Så jag kommer ihåg att hon var lite stressad när vi träffades första gången inför filmen. Men hon var proffsig. När kameran gick på så pratade hon ju om rollen och sådär. Och hon och Björn satt där. Och det var verkligen en toppenfilm också, kommer jag ihåg. Väldigt bra film och relationer och så. Så det var ju lite så här märkligt med tanke på hennes privatliv där. Om jag nu säger så. Men sen kommer jag ihåg när filmen hade premiär och var en jättesuccé. Så träffades vi igen i ett väldigt trevligt förhållande. Hon var väldigt mycket, mådde mycket bättre, såg piggare ut och gladare. Och hon och Björn blev valda till det årets svenska filmpar. De har en sån här prisutdelning. Och så fick jag samma år guldpenna för bästa filmjournalist. Vilket, ja, jag säger till att passa på. Men då var det ju på en gemensam middag, kom ihåg, så att du pratade tillsammans. Och det var så kul då liksom att kunna gratulera henne för detta. Och hon var, visade sig ha många strängar på lyran. Alltså sjunga väldigt bra, alltså stå på teater och musikalscenen och dessutom framför kameran väldigt duktig då, va? Så att vet jag inte varför inte det blev mer av det egentligen, men hon tyckte nog mest om kanske att vara med systrarna och uppträda med en busk. Jag skulle tro det i alla fall. Jag är inte säker, men jag tror det.